blev jag plötsligt säker. Lars är Lars. Även om jag sist såg honom 10 år gammal. Och jag är säker på att han inte kände igen mig. Jag vet vem du är. Jag vet vem du är också. Min far var praktiskt lagd. Jag lärde mig mycket av honom. Visste hur saker och ting skulle göras. Kom igen, kom igen, kom igen! Då såg du såg ut när jag var 15 år och du försvann i mitt liv. Vilken chans om far din? Ja, jag borde ha stoppat det. Länge för. Och sånt som vi hållit på så måste det gå gärna till slut. Litt ensom ut. Jag hade synkt i tråden. Ta det bara ligge. Något i mig förändrar sig. Jag undrar hur länge den här förändringen varit på väg.